Vad är ditt bästa tips på vardagsmotion? Jag cyklar om dagarna och promenerar lite också. Och så har jag lite gymnastik hemma på en stol. Jag sitter hemma och gör lite hävningar och balansträningar. Det är att cykla till jobbet, skulle jag vilja säga. Och att stå ganska mycket på arbetsplatsen om man har ett kontorsjobb. Det gör jag dagligen. Att gå ut med hunden gör jag varje dag, men det förutsätter ju att man har en hund då förstås. Välja trapporna istället för hissen i ett hyreshus. Inte ta den kortaste vägen när man ska någonstans, utan kanske välja några extra steg. Bära kassarna själv från bilen när man är och handlar. Hitta små saker i vardagen som kan ge lite extra skjuts. Spel ju boll och så spelar du mattcurling på vintern med SPF. Ja, så det går. Det är en full gång. Jag spelar alltid och lilla fotboll, bästa fotboll. Samma sak. För att man får ett friare och framförallt friskare liv. Man orkar mera, bättre kondition, bättre blodcirkulation, mycket fysiska bra effekter. Och bättre ekonomi faktiskt, för det kostar ganska mycket att köpa cigaretter.